träna upp båda kroppshalvorna i kroppen så man blir lika bra i höger som i vänster. Men det är självförsvar, men det är också en konstform. Det är tekniker som man lär sig behärska och kontrollera sin kropp och man har glädje av det. Det bygger inte på muskelstyrka och det spelar ingen roll om man är kille eller tjej. Man vet aldrig vad motståndet mot. Det är ett universal självförsvarssystem, skulle jag kalla det. Det är inte våldet i sig som är kul. Men våld är aldrig roligt. Men när man tränar det under kontrollerade former så blir det precis som vilken annan hobby eller sport som helst man utövar. Wing Chun kommer från en kvinna som har skapat den. Så man kan se på stilen att den är väldigt feminin. Självsäkerhet, trygghet i sig själv. Om man är osäker, man kanske, jag menar, man blir väl ingen ny slags människa bara för man börjar träna någonting och tror att man ska klara av vad som helst. Men man får en inre säkerhet och man känner sig tryggare.